Den 12 september 2018 röstades artikel 13 och 11 igenom i EU-parlamentet. Och för er som inte riktigt vet vad det är kan jag sammanfatta det med att 11 är orsaken till bristen på länkar i mina kommande videor. Och när 13 går igenom kommer den här kanalen inte bestå av mer än mitt tryne som stirrar in i kameran. Om den ens kommer bestå av något nytt material alls. Artikel 13 och 11 är gigantiska hot mot friheten på internet i synnerhet och yttrandefriheten i allmänhet. And freedom of speech this video is about. Protester i all sin ära, men det finns ett betydligt djupare problem som måste adresseras om vi ska kunna bygga det demokratiska, sammanhållna Europa vi hittills inte lyckats med. Vi människor, i alla fall i Västeuropa, diskuterar inte demokrati och yttrandefrihet. Vi samtalar inte med varandra om yttrandefriheten. Vi klumpar gärna ihop vår åsikt om den med en större grupps. Och få i alla fall i Sverige sätter demokratin som en viktig fråga när det ska välja sina politiker. Vilket är vad som på allvar kan stoppa det här blåvalsplankton pissdåliga förslaget. Jag tänker inte låtsas som att alla röster i den här frågan bidrar. Vill man lekande hålla på och bolla med demokratin genom att censurera åsikter man personligen finner kränkande har man en jävligt osund uppfattning som dels stärker den andras bild av det man vill censurera, dels skapar eller snarare upprätthåller ett samhälle där kränkhet i princip uppmuntras och att man ska bry sig av vad allt och alla tycker om en. Och dels sätter en fruktansvärt tveksam och skör standard som både lätt expanderas eller importeras av motståndaren. Så jag säger inte att alla åsikter i den här frågan bidrar. Och jag säger inte heller för att vara på det klara att de här åsikterna inte har rätt att uttryckas. Men vad jag tror att en flytande debatt skulle göra är att människor, enskilda individer som har de här åsikterna kan se fler och fler nya perspektiv i frågan och framförallt kan välja att se fler och fler nya perspektiv. Vilket gör att de kan se fler och fler svagheter i deras argument. För tänk efter. Vilken riktning är det politiken går i? Vilka är det som faktiskt uttrycker sig? Social justice warriors som vill censurera och som vill förändra. För förändring ger energi och det är just det övriga folket saknar. Och det enda undantagen till det är när hoten kommer så pass nära och blir så pass verkliga att till och med deras lilla bubbla spricker upp. Sen lugnar de ner sig igen fram tills nästa hot. Och det är egentligen inte speciellt konstigt. För vad fan finns det att diskutera? Det är ett gråtrist ämne som inte har någon framtidsvision. Och där de man kan diskutera med antingen håller med en till punkt och pricka. Eller är fastnaglade vid idén att en kränkning alltid har ett större negativt värde än ett positivt och därför inte bör yttras. Jag kommer nu att skifta linsen på videon lätt. Du kan se det som att det du sett hittills har varit den egentliga videon och det som kommer härnäst är ett viktigt komplement som också fungerar som ett avslut. Och det handlar om att få igång debatten mellan människor. Det första vi måste göra är att få bort paradigmet freedom of speech versus hate speech. Ett antagande som likställer rättigheter med personliga känslor och direkt förhindrar en mångdimensionell debatt. Vad man istället bör göra är att utgå ifrån att allt ska vara lagligt och sen utifrån det diskuterar man de undantag som olika individer vill göra. Om du sett min Mariana-videos använder jag mig utav en liknande metod där. Man tar den extrem som passar ens ideologi bäst och sen nyanserar man det utifrån sin kunskap.
som kan växa eller förändras. Det är ett tankesätt, ett förhållningssätt och förhoppningsvis ett paradigm som är betydligt vänligare till diskussion, då man kan diskutera varje litet undantag utifrån en massa olika perspektiv och in i minsta detalj. En av de naturligaste regleringarna kommer till handling. När ens uttryckande fysiskt går ut över andra, där går gränsen. Spinner vidare. Vilka handlingar vill du då att man rent fysiskt av rättsstaten ska kunna bli straffad för? En naturlig respons på det blir våldet. Men vad händer då om ens handling inte involverar fysiskt våld? När jag gick på mellanstadiet hade jag 2 killar i min klass som gillade att köra upp nypon i min nacke. Och för er som inte vet det så kliar nyponsaft. Det här var väldigt jobbigt, men det jobbigaste var inte själva kliandet, utan det var den rädsla det skapade. Det kunde dels vara när vi höll på att gå hem där nyponbuskarna faktiskt låg, men det var också sånt som att när jag gick på skolgården och de i princip följde efter mig och sa att de hade nypon i sin ficka för att smälla upp handen mot nacken då utan resultat. Det var en väldigt genuin rädsla jag kände. Samtidigt var jag aldrig på något sätt hotad till livet. Jag kände mig aldrig på riktigt hotad. Därför att handlingen involverade inte fysiskt våld. Och de menade aldrig att avsätta mig för fysiskt våld. De slutade verkligen genuint med det här i högstadiet innan vi slutade grundskolan. Så det är inget ont blod mellan oss eller något sånt där. Men jag tycker verkligen att det fungerar som ett bra exempel för att få en att tänka i nya tankebanor. En annan viktig fråga i samma banor är hot om våld. Karl Kolinski från Secular Talk sa i den här videon att han tycker att man bara ska döma i de tydligaste fallen. Jag vet inte om jag håller med om det. Att på ett seriöst sätt med stark betoning på seriöst hota om att använda våld mot någon annan eller någon annan grupp tycker jag absolut kan ses som något straffbart. Men då uppstår också frågan om att göra en bedömning om vad andra människor tänker. Och kanske ännu viktigare, godkänna att andra ska göra den bedömningen. En annan intressant princip är när olika värderingar går emot varandra. Exempel kan hittas ända upp på högsta nivå. FN-konventionen säger både att alla människor ska behandlas lika och att ingen människa ska diskrimineras på grund av etnicitet och religion. Till synes lika, men vad händer då när länder ska stifta lagar? Då krockar de med varandra. För att skydda sina särskilt utsatta grupper tvingas man till lagar som gör det allvarligare att diskriminera de grupperna än övriga majoritetssamhället och således behandlar dem olika. Jag refererar här till den svenska lagen om hets mot folkgrupp. Jag ska ge ett annat, tydligare och mer intressant exempel som jag personligen faktiskt hade en diskussion om. Jag är personligen emot motdemonstrationer. Inte mot som i att man inte får demonstrera emot olika saker, utan mot som i att jag inte tycker att man ska få demonstrera på exakt samma plats vid exakt samma tidpunkt som en annan demonstration. Jag vill heller inte att det ska vara ett brott att motdemonstrera i sig, utan bara att polisens direktiv ska vara att stoppa och ta bort de som gör det. Vad är då mina argument för det här? Och vad är min fysiska motståndares argument emot? För att vara helt ärlig så har jag en agenda som går utöver bara demokratiprincipen, som handlar om att minska nazisternas spridning i Sverige. Vilket naturligtvis ökar om motståndaren använder megafoner istället för argument. Men den mer principiella orsaken är att jag tycker att alla människor ska ha rätt att få tala till punkt på offentlig plats innan man bemöter deras idéer eller i det här fallet tar en motdemonstration dagen efter.
Jag kan själv föreställa mig att ha en åsikt som så fort jag försökte uttrycka den offentligt antingen blev censurerad eller skriken över, och hur förbannad och motiverad jag skulle bli att fortsätta att kämpa för den. Jag hoppas som allmänhet att vi kan enas om att rätten att få uttrycka sig färdigt, att få tala till punkt, i sig är en positiv sak för demokratin. Sen till min debattant som påpekar det självklara och det du redan vet. Att du i processen av att skapa den här rättigheten också begränsar motdemonstranternas rätt att uttrycka sina demokratiska rättigheter. Och kanske mindre självklart, men väldigt intelligent, ger staten en första möjlighet att frånta individer på deras rättigheter. Vilket är en standard man vill undvika till varje pris. Personligen tror jag inte det här skulle vara något problem om man verkligen betonar att det här är en gemensam lag som gäller för båda parter. Men jag kan samtidigt inte förneka att den risken absolut finns. Särskilt om man låter det gå några generationer då lagen blivit allt mer avdankad. Min debattant lyfter också upp en poäng att eftersom det visat sig som gång på gång att det här beteendet uppenbarligen inte är effektivt och snarare har en motsatt effekt, så kan de här människorna lika gärna få hålla på. Jag tror han sa något i stil med: det är korkat så in i helvete, jag håller inte med om det, men de har rätt att göra det. Rent i praxis så är det mitt problem från första början att det nu görs mot grupper med vedervärdiga åsikter man verkligen inte bör stötta. Han menar att det inte spelar någon roll och att man bör undvika kortsiktiga åtgärder med långsiktiga följder. Och rent principiellt och ärligt så är det svårt att argumentera emot det. Diskussionen slutade så svennabananas som det kan göra med att vi kom överens om att vi inte var överens. Det här var det egentliga slutet. Det som kommer nu är ett sorts fake-slut som egentligen borde ha kommit förut, som också fungerar som en resumé. Se inte yttrandefriheten som en självklarhet. Bryr sig inte dina makthavare om den, kommer den förr eller senare att försvinna. Det mest effektiva sättet för att få makthavarna att bry sig är att visa att folket bryr sig. Det viktigaste för att visa att folket bryr sig är att sätta den på folkets agenda. Och det viktigaste för att den ska hamna på folkets och individers agenda är att samtala om den. Med andra och med ett öppet sinne.